I måndags arrangerades QX årliga Gaygalan på Cirkus i Stockholm för 25:e gången i ordningen. På lördagskvällen sänds galan som hyllar alla människors rätt att vara den man är på TV4. Som vanligt är det skådespelaren Sissela Kyle som håller i trådarna från scenen. Komikern leder den glittriga och glada galan där musik blandas med humor och allvar för 8:e gången. Samtidigt bekräftar hon nu att det också blir den allra sista för henne i den rollen. Jo, det är det, säger hon i Nyhetsmorgon. Hon har blivit en stor favorit för galabesökarna genom åren med sin karaktäristiska, knivskarpa humoristiska ådra och samtidigt stora värme. QX-chefredaktör Anders Örman bekräftar att Kyle alltid får frågan. Vilket är helt underbart eftersom det är typ det roligaste jag vet. Men eftersom jag får frågan kan jag alltid ta ställning till den. Då kan jag känna att, nej, nu slutar du fråga för nu säger jag nej, säger Sissela Kyle och vänder sig mot Örman. Men från och med 2024 tvingas QX alltså se sig om efter en ny galavärd. Jag tänker att jag ska sluta när jag fortfarande är efterfrågad och att det är så många andra som gjort så jättekul, så då kan jag få sitta och titta på det istället, säger Sissela Kyle. Att hennes sorti dessutom sker i samband med galans 25-årsjubileum ser hon som en bonus. Alla år som programledare och värd minns hon med glädje. Jag minns när jag var med första gången, då sändes den inte och det var det på Tyrol och lite av en hemlig gala. Jag var helt golvad av känslostyrka. Jag tänker så här, det finns så mycket problem, allvar och sorg. Men att det är så kul, så högt i tak och att man skojar så mycket. Det var helt mindblowing.